Detta galna år börjar faktiskt lida mot sitt slut och jag tror att vi är många som är glada över det. Men för oss som arbetar inom utbildning eller på en utbildningsavdelning så betyder det att om vi inte har gjort det än så är det verkligen dags att planera utbildningsåret 2021. I den här videon så tänkte jag att jag ska dela med mig lite av hur jag tänker och hur jag skulle göra för att planera utbildningsåret 2021. I samband med att ni gör er ordinarie behovsinventering för att veta vad er organisation behöver lära sig 2021 så tycker jag också att ni ska ta en snabb titt på vad av det som inte behöver vara en kurs. Och det kan låta lite, ska man säga, självdestruktivt att som utbildningsavdelning försöka minska mängden kurser. Men jag menar inte att bara skita i det, utan jag menar att kan vi istället göra instruktionsfilmer eller skriftliga instruktioner eller manualer eller lägga in det i ett flöde av introduktion av nyanställda där en kollega visar det här istället så att vi inte måste ha kurser. För då minskar vi antalet saker vi behöver anpassa, vi minskar antalet situationer där vi behöver överväga och ta risker till att börja med. Och de här sakerna som går att omvandla till en instruktion eller manual borde kanske aldrig ha varit en kurs till att börja med. Och ni som utbildningsavdelning kan absolut fundera på om ni borde hjälpa till så att de här instruktionsfilmerna, de här manualerna blir pedagogiska, lättillgängliga, smidiga. Jag personligen tycker att utbildningsavdelningar borde hålla på mer med sånt för att det oftast ger större vardagligt värde för medarbetare. Men det där är en helt annan diskussion och ni får jättegärna berätta vad ni tycker i kommentarerna om den. Vi fortsätter till hur jag tänker att vi ska tänka 2021. Det första jag tänker är att vi ska utgå från att det kommer vara skit hela 2021. Worst case scenario. Vi kommer fortsätta ha försiktighetsåtgärder. Vi kommer fortsätta hålla avstånd. Vi kommer fortsatt försöka minimera resande. Och vi kommer vilja digitalisera när så är möjligt. Det kan verka lite pessimistiskt. Men jag tror att det ur ett strategiskt perspektiv är det bästa sättet att tänka på. Och att eftersom vi tänker att hela 2021 kommer behöva vara tungt digitalt så kan vi också kanske äska eller avsätta resurser för att bygga upp det så det blir bra. Alltså inte bara videoföreläsningar utan gå över till mer blandat lärande, mera övningsuppgifter, mer självstudieuppgifter, få till olika typer av praktik ute i verksamheten som kan komplettera så att vi lägger ner den kraften. För att när vi hela tiden är så här, vi gör det här en stund till, vi gör det här en stund till, vi gör det här en stund till. Då investerar vi aldrig de där resurserna i att ta fram någonting som är riktigt jäkla bra. Vilket blandat lärande och digitalt lärande absolut kan vara. Men om vi bara hankar oss fram i väntan på att det ska bli som vanligt igen så kommer vi aldrig göra den investeringen. Så därför säger jag, tänk att det ska vara så här 2021. Oavsett hur det blir så kör vi på det här och vi investerar i att det ska bli riktigt bra. Jag skulle inte vilja säga att vi ska sluta ses. Jag skulle vilja säga att vi inte ska ses om det inte är absolut nödvändigt. Och det är två väldigt olika saker. För vissa ämnen som praktisk brandsläckning kan vi inte göra digitalt på ett vettigt sätt. Vi kan gå igenom det absolut, men det är inte samma sak. Det är inte motsvarande. Så vi behöver absolut fortfarande ses och göra grejer. Vi behöver fortfarande fysiska, praktiska utbildningar inom vissa ämnen. Det vi framför allt ska försöka undvika här skulle jag säga är resor. Alltså om vi behöver flänga land och rike runt kan vi flytta ut det på lokalorter istället, köra mindre omgångar, hitta fler utbildningsleverantörer som funkar på de här orterna för att se till att folk inte reser runt i landet i onödan. Jag är inte lika bekymrad eller orolig för att folk på en lokal ort kommer att ses förutsatt att vi naturligtvis kan hålla avstånd, ha ordning på våra lokaler med mera. Och när vi ändå pratar lokaler, om ni inte redan har gjort det, så inför 2021 så skulle jag absolut försöka göra en inventering av lokalerna. Hur många av dem funkar egentligen att använda utifrån de här idéerna och rekommendationerna? För jag har utbildat i mycket interna lokaler, några fantastiska
några glorifierade städskrubbar eller en del av en korridor där folk springer fram och tillbaka och mycket andra konstiga grejer. Och du får ta ansvar för hur ditt företags lokaler ser ut. Men om vi ska titta ur ett säkerhetsperspektiv när det gäller hälsa så kanske vissa av de här lokalerna inte håller måttet längre. Vi får inte in tillräckligt många människor, ventilationen är inte tillräckligt bra, vi kan inte sprida ut oss som vi behöver, eller vi kan inte genomföra de praktiska aktiviteterna vi gör på ett säkert sätt i de här lokalerna. Så vissa interna lokaler kommer ni kanske behöva skrota tillfälligt och titta på möjliga externa lokaler istället. Och det positiva med det är att ni därmed kanske kan stötta ert stackars kämpande konferenshotell eller någonting lokalt som verkligen skulle behöva lite business just nu. Så, ska man säga, gungor och karuseller. När vi ändå pratar om lokaler så är det också viktigt att vi har tydliga kursledarinstruktioner och deltagarinstruktioner för hur vi ska bete oss i klassrummet. Det är inte naturligt för oss att hålla avstånd och även om vi placeras ut på avstånd så finns det ju alltid en risk att vi går för nära varandra ändå för att vi blir trygga och bekväma och vi glömmer bort och vi har för trevligt. Det kan också vara så att dina kursledare behöver instruktioner för hur de ska sprita saker och hur vi ska göra med olika material. Om vi ska använda samma maskin, hur ska den göras rent emellan? Innan vi kommer in, är det någonting kursledaren behöver göra för att säkerställa att rummet är säkert? Borde de ha antibakteriella servetter som de torkar av allting med innan dagen börjar och innan de går hem? Jag vet inte, men ni behöver ha de här instruktionerna och de behöver vara supertydliga. Det sista jag skulle vilja prata om är någonting som jag känner att vi inte pratar om tillräckligt. Och det är att även om vi kan ses säkert i klassrum så kanske vi inte kan använda de metoderna som vi är vana vid att använda. Om du bara står och babblar, föreläser, vad vi nu vill kalla det, så är det här antagligen inte ett problem. Men om du är som jag och gillar att ha spel, läggspel, guidade rollspel, grupparbeten, sorteringsövningar och mycket annat spännande som man liksom tar på och grejer med. Eller om man brukar sätta upp post-its på väggarna eller gå runt och rita eller sätta klistermärken på saker eller vad det nu är för någonting. Så kanske man inte kan göra det. För att vi ska inte ta på samma saker. Så alla övningar där vi tar på samma saker måste vi antingen hitta ett sätt att göra rent mellan varje användning eller lösa på något annat sätt. Ha fler uppsättningar av saker eller hitta på helt andra metoder eller övningar. Och jag personligen, och det här kanske bara är jag, men jag kan känna ibland att när jag sitter och räknar bort allting vi inte kan göra för att vi kan inte ta på samma saker, vi kan inte vara för nära varandra, vi kan inte prata mitt emot varandra, vi får inte liksom vara i samma rum för länge och till slut så blir jag så, vet du vad, jag kör hellre digitalt. Därför att om jag får köra det blandat så tycker jag att jag får till det bättre. Och det är ändå från någon som älskar att stå i klassrum. Men, ärligt. Vad kan vi göra i klassrum nu för tiden? Och jag säger inte att vi inte kan göra någonting i klassrum nu för tiden. Jag säger bara att begränsat. Mycket, mycket begränsat. Så fundera också på det. För att det går inte bara att säga så här, de här kurserna fortsätter vi köra i klassrum. Utan se över de här kurserna. Hur genomför vi dem i klassrum? Och kan vi verkligen genomföra dem i klassrum på det här sättet? Det är min fråga. Okej. Med de här tankarna lämnar jag er. Jag hoppas att ni har haft glädje av den här videon. Ni får jättegärna gå ner i kommentarerna och berätta för mig hur ni tänker när ni planerar 2021. Och hur ni ska få till det med utbildningar och grejer då. Det finns en tumme. Tryck gärna på den. Det betyder att ni gillade den här videon. Det kommer göra mig glad. Gillar ni inte den här videon finns det en tumme för det också. Och var jättegärna en prenumerant genom att trycka på prenumerera-knappen där nere. På det viset så kommer jag komma upp i ditt flöde. Om du trycker på den lilla klockan så kommer du dessutom bli notifierad. Men annars så bara när du går in på YouTube så kommer du se att jag har släppt videos så att du inte missar någonting. Jag släpper videos varje torsdag och ibland lite mer än det. Och jag hoppas att jag
på något sätt kan hjälpa dig i att bygga, planera och genomföra bra utbildning och skapa förutsättningar för lärande i din organisation eller för dina kunder. Ha det bra så länge. Vi hörs. Hej då! Jag ser nog att du fortfarande är här. Du kanske ska titta på de här videorna som jag har. Istället för att för jag sitter bara här. Det kommer inte hända något roligare. Jag bara sitter här och väntar på att du ska prenumerera eller titta på en till video.